Så nu, emellan. Ja, what the? Hur kort är jag? What the? Det är hur kort som helst ju. Vi ska gå runt så här. Det är inte Naruto, men det görs igen. Det är Naruto run. Vänta, hur ser, hur ser detta ut? Vi går in så här till huset. Ja. Så här, de spökarna bara... Det är ett skämt, måste det vara. Där, hur plockar jag upp saker? Jaha, så. E, plockar man upp. Vad hittar du? Okej, där, kameran. Jag tar den här K2-mätaren, men hur... Jaha, så gör man. Jag kan ta boken. Så klickar man igång den. Lite roligt att din hand är lika stor som en systemkamera. Behöver vi något mer? Alltså en boombox. Okej, så spöket heter Joseph Robinson. Du sa spöket så här smäller dörren i takt med musiken. Ja. Okej, vågar vi gå in nu eller? Ja. Okej, ja. Jag fick dem. Jo, det hade jag. Vänta. Är min annars igång? Den är hur svag som helst. Ja, nytt svag. Hur... Jaha. Ja, det var min andedräkt. Nej, det var lost. Vi går in. Vi går in. Jag glömde nyckeln. Folk kommer tro att vi är inbrott istället. Men det är väl rätt hus. Hur öppnar vi dörren? För det bara... Vänta, det kanske är du som har nyckeln. Ja, nej, vänta, var inte den nyckel här in? Jo, vänta, det var den. Finns det ingen sprintknapp? Det går hur långsamt som helst. Skift. Lite snabbare i alla fall. Oj. Har vi någon sån här... Vad är det för någonting? Ja. Är det en temperatur? Vänta, det är en bok. Okay. Nej, vad tar nyckeln här in? Och kan jag inte gjort då? Ditt huvud är inne i väggen. Oj, så. Okej. Okay. Alltså man ser ju ingenting med den här flicklampan. Nej. Vi håller ihop. Det var våra objekt. Var typ... vad jobbigt. När man tar fram ficklampan så försvinner ju lyset. Vilket är väl rätt, antar jag, men... Jaha, du har en sån där UV... Jaha, det är ingen ficklampa jag har, eller? Nej, jag tror det är en sån där UV-lamp som kan se typ... What the? Det var någonting som knackar. Som typ kan se fotsteg eller... Jag tänkte det, för den här ficklampan var jättesvag. Ja, det var fel hus. Vi går hem. Kan man öppna kylen? Jag vet. Man är hungrig. Man är hungrig. Vi börjar raida istället. Vi skiter i spökena, vi raidar. Wow. Hade du en sån här EMF-mätare eller? Ja. Jag är det du som är framför mig eller? Jag står bakom dig. Ja, du står bakom mig. Jag ser du min andedräkt? Wow. Jag såg någonting röra sig. Var du också det? Nej. Jag kollade mot dig och så helt plötsligt såg jag någonting som gick förbi här typ. Okej. Okay. Ja, jag står still och gjorde så. Vad har du med för utrustning? Jag kan bara ta typ tre saker. Så att det var ficklampa, kamera och EMF-mätare. Okej, okay, vi är lite fortfarande... Jag vet inte vad det var för uppdrag. Vi är lite fortfarande så här på hobbynivå. Ja. Vi har inte... Har du precis ett spöke som fes? Det lät som ett spöke. Det lät som en annan fes.
Ja, ah, okej, det var att det kunde vara. Ja. Va? Var det en dörr eller? Det lät som en dörr som typ klickade typ. Ingen aning. Det foto. Det roliga är typ såhär, när man kollar på typ såhär Laxons kanal, så är det såhär ofta ja. Typ såhär gamla foton. Det här är typ hur nytt som helst. Ja. Vi kanske borde typ ställa oss i något rum och typ lyssna. Ja. Oh. Var det du som gick jag precis? Jag det kan nog vara jag. Har din... Alltså, jag får ju så här andedräkt. Vänta, man måste kanske säga hans namn. Joseph Robinson. Det var det spökets namn eller? Jag tror det var. Can you give us a sign? Okej, det knakade. Det var tillräckligt för mig. Vänta, det kanske var från dig. Men det såg ut som att det var så här andedräkt härifrån. Men... Vänta, det... Eller? Nej, jag vet inte. Ja, oh, min ficklampa börjar blinka. Uh-oh. Oh, steg. Oh. Oh. Oh no. Oh. Okej. Okay. Jag ser han. Jag tror det. Nej, vad dåligt. Jag såg den, jag tittade på den. Det var inte så läskigt överhuvudtaget. Jag tror han typ ströp dig eller någonting. Jag var helt för nej någonstans. Ingen aning. Men... Allting är vitt. Är jag död eller? Jag tror det kan vara så. Det var typ så här händer som kom vid skärmen typ och... Ja, jag såg den. Jag stod bakom dig. Ja. Och liksom, det såg jättekonstigt ut. Okej, vänta. Vänta, hur? Vänta. Vänta, hur? Är jag inlåst i det här huset eller? Jag kan inte öppna dörren. Ytterdörren alltså. Kan jag typ spectata vad spöket är någonstans eller något? Jag gillade den inte att jag sa hans namn eller? Ingen aning. Jag sa ju, can you give us a sign? Han ströp dig så jag vet såhär. Det var verkligen ett tecken. Joseph Robinson, can you open the door? Nu dör jag. Nu kommer jag dö. Vadå? Ja, jag ser spöket. Men jag kan inte ens komma ut. Du dabbade när du tog. Nice. Första jobbet vi dör. Ja. Det här finns ju en lighter också. Så att om vi har bara en ficklampa och sen har vi en lighter. Ja. Jo, jag köpte en lighter ju det. Ska vi se det där. Nej, det var bara en UV-lamp. Ja, okej. Okay. Oj. Oj, vad mycket. Oj, vad mycket mer. Stängde vi eller lät vi dörren vara öppen förra gången? Jag tror vi lät den vara öppen. Då måste ju den ha stängt den. Okej, jag kan inte se någonting med en lighter. Jag tror det skulle lysa ut mycket mer än vad detta gjorde. Ja, jag får gå helt blind in i huset. Först måste vi hitta antagligen rummen. Det där var nästan ännu mer läskigare än när jag blev strid. Jag var inte beredd på att du stod där. Jag ser ingenting. Allt är kolsvart för att... jag har ingen lampa. Jag har en tändare men den gör ingenting. Ja, ah, vänta. Det ligger en... Vänta, hur byter jag items? Måste kunna byta på något sätt väl? Oh, what the? Okej. Okay. Då nu har jag en. Vi låter den vara öppen, den här dörren, så får vi se vad som händer. Här ligger nyckel. Oh. Ja, där är det. Tjena. Tjena. Oh, okej, okay, den tappade jag. Oh no. Ja, vi testar. Ja. Jag hänger med också. Okej, vi tänder.
han gömmer sig i kylskåpet. Okej, det där var nästan ännu mer läskigare när jag gick in i det och såg alla tänder. Det är så stilla så jag ändå också ser det. Okej, det där var nasty. Oh, här inne ser jag handavtryck, okej. Okay. Alltså på UV. Ja. Yeah. Typ här, på den där dörren. Yeah, let's go in. Det tyckte jag såg någonting. Nej, jag vet inte. Hey. Det såg ut som att det var ett fotsteg eller någonting som drog. Var det sånt litet rum? Ja, ser ut som det. Vad säger jag? Lampan slutade i taket. Det funkar. Okej. Okay. Ah, okej. Okay. Jag testar åt då. Åh, oh, dörren! Vänta, dörren andas väl? Ja. Var inte den vidöppen innan? Jo, jag tror det. Vi öppnar den helt igen. Vänta, det är ju ett handavtryck här också. På min UV-lampa. Vänta. Då måste den vara i närheten. Okej, inga taklampor funkar. Okej, vänta, jag tar den här. Donald Brown, give us a sign. Åh, nej. Tack så blir strypt igen. Donald Brown, can you close that door? Post dig. What? Vad är det här för skugga? Ah, det är ditt huvud. What? Okay. Ja, där var what the, vad är det här? Var det, ah, det var inte ett handavtryck här innan. På den dörren. Jag testar här också. Donald Brown. Oh, vänta. Det var någonting som ramlade ner sinken. Okej. Okay. Jag tror inte den låg där innan. Eller var det jag som rev ner den? Nej. Han var ju typ här, han typ står uppe på oss typ. Här, nu är det ett sånt handavtryck på fönstret här. Någonting ändå. Ja. Ja, dörren. Jag tror dörren är... Ja, den öppnade vi innan så det måste ju vara... Åh, oh, jag ser han. Va? Han står vid dörren. Vid dörren. What? Hur ser du det? Han står där vid dörren. Eller vänta, ser inte du han? Inte för mig. Okej, nu försvann han. Ärligt talat, det här var inte läskigt. Det visst. Vänta, nu var någon dörr som det var jag som stängde dörren. Okay. Jag stängde den här... ett handavtryck. Han stod här, gjorde han. Och så bara... Det var allt, och sen försvann han. Och så hörde du ljud från honom? Ja, han stod bara här och bara och sen så bara despawnade han. What? Oh, min lampa börjar... Ja, min lampa också blev... Var är jag någonstans? Yeah, I'm out of here! Dörren är låst! Åh, nej! Ja, nej, han har tagit mig! No! Mig. No! Släpp han! Tog han dig också? Nej. Okej. Hej monster! Okej, okay, han kan jaga. Nu försvann han bara. Can you open the door, please? Alltså din gubbe, det ser ut som att du har typ haft ryggproblem i hur många år som helst. What? Vad har hänt med din... Vad gjorde han med din nacke? Ja, vi har fått en... Vi klarade en objektiv. Have a member of your team witness a ghost event. Så det kan ju vara antingen när jag dog eller när du såg att jag dog. Jo, det... Åh! Oh! What the? Okej, det där var faktiskt lite läskigt. Ja. Woo! Okej, okay, det där var inte beredd på. Jag typ såg dig, typ. Vadå, va?
Du gick ju... Såg du mig? Du gick typ runt. Du var uppe på sängen typ. Vänta. Du ser inte mig nu eller? För jag står framför dig som död då. Nej. Okej, okay, så det kan ju inte vara ett jag. Alltså att du ser mig trots att jag är död. Finns det inte typ så här också något spök kanske som kan härma andra typ? Ingen alltså, aning. Det där var faktiskt lite läskigt. Alltså jag typ såg det att den där kameran, nattkameran eller night vision kameran som är ute, den är typ avstängd. Mm. Och han har pillat på den också. Donald Brown, are you... Donald Brown, are you pilling on the camera? Så här riktigt svenska som jag inte... Are you pilling on the camera? Åh! Jag kan inte se honom. Hej, Donald Brown! Ser han? Ja. Nej, det är inget spöke. Jag gick ju nära honom nu för att se hur han såg. Han ser mer ut som en zombie. Yeah. Jag tror jag köper en termometer. Det låter som att jag ska ta feber på någon. Men... ta feber på spöken. Jag har level 4 och små. Donald Brown, do you have covid?